novemberkylan har börjat leta sig hit, men det är ingen riktig vinter ännu, det kan man inte påstå. Vi får väl vara glada ändå att vi får vara inne och koda JavaScript, om ni har börjat med det. Hoppas ni har börjat kika på övningarna i kursen vad det gäller JavaScript. Det är ju den stora biten i kursen. Som vi sa i vloggen i fredags, ni får se den här Jekyll-grejen som ett litet sidospår kanske. Kom igen med övningsuppgifterna och börja med dem nu. Det är ganska många övningsuppgifter. Vi har många som är inspelade demon på oss och titta på dem. Ni hittar er liksom form för hur ni vill jobba med övningsuppgifterna. Alla brukar vilja göra på lite olika sätt. Vissa vill testa först och bara lösa övningen och sen titta hur gjorde jag. Vissa vill mer köra code along så där att man kanske koda med i övningen. Ni får använda dem som ni tycker passar er bäst helt enkelt. Det är också en sån där bonus att om man har gjort övningsuppgifterna kommer ni att märka på sista examinationsuppgiften att då har ni faktiskt gjort en del av examinationsuppgiften också som ni slipper sitta med då. Så att det finns en fördel. Är det någon som har börjat att bara komma igång med övningsuppgifterna? Ja, några stycken. Då märker ni kanske om ni inte har kodat JavaScript tidigare eller kodat JavaScript i webbläsaren tidigare så kanske ni märker ganska fort redan på första uppgiften att man kanske inte riktigt vet vad man ska göra för vi har inte kommit så långt utan den biten vi kom det var ju egentligen förra veckan det var ju egentligen bara titta på hur länkar vi ihop skripten med våra HTML-filer. Nu ska vi börja titta på det här då som heter Document Object Model. Domen eller man kan uttala det där på massa olika sätt. Men oavsett så jag ska bara ta och byta den. Oavsett så är det fläckar. Gnugg, gnugg. Ja. På linsen kanske då. Skumt. Oavsett här nu så det vi ska börja och titta på det är att börja påverka vår HTML, påverka vår CSS, kunna göra saker, transformera saker. Exempelvis hämta ut alla länkar på en sida, kunna göra någonting med de här länkarna. Kunna börja bygga upp innehåll dynamiskt som inte finns där från början när ni har skrivit er HTML utan faktiskt kunna lägga till saker. Ni kan ju säkert tänka själv att ni har en lista med produkter i en array. Då skulle det vara rätt så skönt att kunna bara lista ut de här i HTML-koden utan att behöva hårdkoda in allting i HTML-koden och kopiera och sådär. Vi ska titta på lite sådana grejer då. Det här kommer leda fram till någonting som heter webbkomponenter eller custom elements. Som är egentligen ett sätt som vi kommer att förpacka vår JavaScript-kod snyggt och prydligt i klienten. I något som vi kallar komponenter då. Det är det här som är, det är relativt nytt. Stödet har väl egentligen först i år börjat trilla in på riktigt allvar i webbläsarna. Vi har ett bra stöd för den typen av komponenter som vi skriver i kursen. Har vi ett bra stöd i de moderna webbläsarna idag. Det är Edge som halkar efter lite på en punkt, men de är säkert i fatt snart från Microsoft också. Saken är ju den att ni ska ju ändå läsa en utbildning här. Ni går inte ut den utbildningen imorgon, utan det, ja, vissa av er gör ju det i sig det snart och har inte så långt kvar. Men de flesta av er har några år på nacken till när ni är här och när ni kommer ut så tror jag att den här kunskapen kommer att vara rätt het. Så därför introducerar vi det lite redan idag. Om vi tittar på vad vi kommer gå igenom, kommer förklara lite vad domen är. Jäklar vad det lyser där uppifrån, det var dumt. Jag ska nog tona ner den lite. Kanske var det ni menade att det såg randigt ut. Ja, så där lite så kanske det blir bättre. De här bitarna, vi ska gå in på vad domen är. Domen är vad man brukar kalla ett API. Vi kommer att prata väldigt mycket inom termer av API-er i den här kursen. Ett API, Application Programming Interface, det är ett sätt för oss som kan skriva kod att kunna prata med annan kod eller andra saker helt enkelt. Det är ett programmeringsinterface. Det där ordet kan man höra nämnas i alla möjliga sammanhang. Alltså det kan vara som så att vi spelutvecklare, då har vi ett API kanske mot grafikkortet till exempel för att kunna göra liksom snabba transformeringar, jobba med grafik på ett optimalt sätt. I webbutvecklingssfären så pratar vi om API-er i webbläsaren.
Det är den här domen är ett API. Det är vårt API för att kunna förändra HTML och CSS. Vi kommer att prata om massvis med andra API. Vi har ett Fetch API som man kan använda för att hämta data från andra servrar. Också jättesmidigt att kunna göra såklart. Webbapplikationen blir lite roligare om vi kan få in data från andra källor. Då kan det vara som så att inte bara det att vi har det här API för att kunna hämta data som är inbyggt i webbläsaren. Det kan vara som så att det finns ett API på andra sidan. Till exempel, vad ska vi ta? Hitta.se kanske har ett API som vi kan använda för att få reda på vissa personuppgifter. Då har de ett API som vår kod kan kommunicera över internet och hämta data därifrån. Finns det ett API på andra sidan så är det ju en stor fördel, för då är det någon på andra sidan som har tänkt på att låta andra programmerare kunna koda mot och hämta informationen på ett strukturerat sätt. Sen finns det lite trick som man kan gå runt och ändå hämta informationen, för en webbsida kan man egentligen se som ett API också, där vi kan hämta information från andra webbservrar och så, men det är en lite annan specialare som vi kommer in på i nästa kurs. Men API:er vänjer vid termen, den används väldigt, väldigt frekvent och den används på flera olika nivåer. När vi pratar API:er i den här kursen så är det i princip uteslutande webbläsar-API:er, alltså API:er som finns i användarens webbläsare, som ni som programmerare kan utnyttja för att göra saker med webbläsaren. Och domen är troligtvis det viktigaste av alla API:er, och det är API:er som man bör lära sig först, för kan ni inte påverka HTML-dokumentet på något sätt så blir det väldigt svårt att göra något vettigt i webbläsaren. Vi kommer att titta på domen. Vi kommer att titta på hur man kan vandra genom de här HTML-strukturerna. Hur vi kan välja ut delar av HTML-strukturen. Selektorer, har ni pratat om det i CSS? Det har ni nog, va? Ni känner igen dem här, hur man hämtar ut en ID och hur man hämtar ut en klass och hur man hämtar ut och så vidare. Samma sak här. Vi behöver på något sätt kunna välja ut vad är det vi vill förändra. Vi kan manipulera domen. Då brukar man prata om att vi kan lägga till eller ta bort element. Vi kan flytta element, ändra ordningen på element. Kanske genom sån här fin drag and drop-historia där ni ska sortera i ett bildbibliotek, så tar ni en bild och drar den. Då ska den ju liksom följa med i gränssnittet också. Den typen av manipulationer kan vi göra. Vi kan använda något som heter templates, som blir ganska viktigt nu när vi ska börja kanske dynamiskt lägga till och ta bort saker. Vi kommer in på det här som heter custom elements, som tillsammans med templates och shadow DOM brukar bygga upp det här man kallar webbkomponenter. Det kommer in på sist idag. Nästa vecka, det här var faktiskt en föreläsning från början, men jag har splittat upp det här i två föreläsningar. Jag gjorde det förra året för det blev alldeles för mycket på en föreläsning. Nästa vecka står det där, det är fel. På torsdag ska det stå, såklart. För vi har två föreläsningar den här veckan. Men nästa föreläsning, då kommer vi gå igenom händelser eller events. Alltså det här med hur kan vi göra för att reagera på händelser i webbläsaren. När användaren klickar på något, när användaren drar och släpper något. När vi får nätverksanrop, när servern talar om att nu har det kommit ett ny data här som vi ska presentera för användaren. Alla de här bitarna, det handlar om händelser eller event, och då kommer vi titta på det. Men idag, fokus på domen. Börjar vi med den här bilden, och det här är ju en av de kanske viktigare bilderna då, bara för att den illustrerar lite vad det här handlar om. Koden som ni ser på högersidan är antagligen hyfsat bekant. Bara ett enkelt HTML-dokument. Saknar jag något? Trodde jag ni skulle ta så nu. Du måste ha en Doctype. Nu nickade någon igenkännande i alla fall när jag pratat om Doctypes. Ja. Det börjar ju kanske vara en sån här Doctype här uppe för att tala om att den här koden är hyfsat modern. Kanske saknas lite vilket språk. Jag har inte angett något språk. Det kanske saknas någon metatagg för att tala om vilken teckenuppsättning och sådär. Webbläsaren, som ni vet, den är ju lite... Webbläsarna skapades ju en gång i tiden för att vara väldigt, väldigt förlåtande mot utvecklare, vilket gör att webbläsaren... den fixar ju till ett dokument. Det är ju inte som så att det dokumentet ni skickar till webbläsaren är exakt det som presenteras, utan webbläsaren tittar på ett dokument och så lägger den till grejer ni har missat, och den flyttar om lite beroende på vad ni har gjort för fel och sådär. Om ni har nästlat tagga fel så kommer den att rätta till det där efter bästa förmåga. Och det där var ju en sån sak som i tidigare version av HTML så var inte det specificerat hur
webbläsaren skulle göra det. Men i och med HTML5 och den nya specifikationen så finns det flera olika specifikationer, och en av specifikationerna handlar bara om hur fel ska hanteras, så att alla webbläsare rättar er felaktiga kod på samma sätt, för det blir ganska viktigt med den kontinuiteten i så att ni kan lita på att det ser faktiskt likadant ut. Även om ni har skrivit fel så blir det samma fel i alla webbläsare, vilket har varit ett stort problem tidigare att det inte har blivit. Så att jag inte har någon doctype här, det kommer typ att bara det fixar webbläsaren ändå, den lägger till den idag. Så vi behöver inte bry oss så mycket om det, men vi kan bara titta, den ganska enkel struktur med en HTML, en head, en body och så någon H1 och lite P-taggar och sådär. Nog inget konstigt. Det som kan vara viktigt då att veta är att det här är ju liksom vad ni ser när ni sitter och kodar. Det är ju representation som utvecklare. Vad har ni? Ja, vi har det här markup-språket eller uppmarkeringsspråket som visar den här vyn. Men det som är bakom kulisserna är att det här byggs till en trädstruktur. Och det är den vi ser på vänstersidan här. Så att ert HTML-dokument motsvarar egentligen en trädstruktur. Där vi absolut överst i trädstrukturen har ett objekt, en nod. Det är så här, när man pratar om trädstrukturer så brukar man prata om noder. Man har en nod i en trädstruktur. Nu kommer jag att säga att jag kommer att prata om noder och så kommer jag att prata om element och så kommer jag att prata om objekt. Och i praktiken så är det nästan samma sak i det här fallet. Det är bara det att när det är en trädstruktur så kallas det nod. I praktiken så är de här noderna, eller de flesta av dem, är vad vi kallar objekt eller element. Alltså HTML-element. Vi kan ta ett exempel här. Vi kan bara titta här. Ja, den där p-taggen där till exempel. Det är ju ett, i HTML vad vi kallar ett element, ett p-element. Men det är en p-nod i den här nodsträdstrukturen. Men det representeras i JavaScript av ett objekt. Såklart. För det är liksom, i JavaScript så representeras ju allting av objekt på något sätt. Så därför kommer jag säga noder, element och objekt. Och det är samma egentligen. Sak i mångt och mycket. Men vad som händer här är att den där HTML-koden översätts till den här strukturen. Och överst här så har vi dokumentet, och det representerar egentligen ett dokument som ni har skrivit er kod i. Under dokumentet så har vi HTML-elementet. Och det representeras av en HTML-nod. Sådär. HTML-noden vet vi är uppdelad i två delar. Eller hur? Eller HTML-elementet. Vi har vår head. Och vi har vår body. Och det blir alltså två stycken noder. I den här HTML-strukturen. Och då brukar man ju prata om att ja, men head och body, de är barn till HTML-elementet. Man brukar prata i termer av familjerelationer egentligen. Man brukar också säga att de här är syskon. Head och body är syskon. Siblings på engelska. Och det här kommer ni att märka i API:et, att man använder de här orden även i API:et då. Så man kallar head och body i det fallet för children till HTML. Body innehåller H1 och 2P-element. Och då ser vi att de ligger uppställda på det där sättet. P-elementen innehåller lite olika saker och så vidare. Och så småningom så hittar vi de här också som inte är element. Utan de är faktiskt noder även i HTML-koden. Alltså det är något vi brukar kalla textnoder eller text. Ni kanske inte har tänkt på det som en eget liksom objekt, men vi måste kunna representera det här på något sätt i JavaScript, och då representeras de som någonting vi kallar noder. Då kan vi identifiera tre noder här, va? Textnoder. Vi har ju den där incident report som är en nod. Vi har en där med, och så har vi en last report där. Så vi har ju de där tre textnoderna där, och de representeras av tre textnoder här. Här ser vi också att vi kan ju inte, det har ni ju säkert lärt er, men alltså, man kan ju inte börja göra sådana här saker, att man öppnar en p-tagg sådär. Sen öppnar vi en a-tagg. Så. Sen stänger vi p-taggen. Och sen stänger vi a-taggen. Det går ju att skriva så givetvis i HTML. Men här kommer ju webbläsaren att titta på det här och bara nej. Och så kommer den att göra något. Troligtvis kommer den att kanske flytta slut p-taggen dit. Så att det först blir en p-tagg och sen en a-tagg eller någonting. Den kommer att försöka rätta det där i alla fall. Och det, jag menar, försök att, annars tänker jag den där som jag skrev där. Försök att representera det i en trädstruktur.
Det blir jättemärkligt. Alltså det är ett A som ligger inuti ett P, fast den är också utanför P, samtidigt som den är inuti P. Det går inte. Så att det är därför det är så strikt hur man skriver det här HTML. För det, allting måste kunna presenteras på den här liksom strukturen. Du får inte ha att body kan ligga inuti sig själv, eller att den där H1 där kan ligga inuti den där P-elementet samtidigt som det ligger i. Alltså det går inte. Det måste vara den här raka, fina trästrukturen. Okej. Okay. Nu får vi se vilka som har varit med förr. Jag sa här, tre textnoder har vi ju hittat här. Om jag skulle påstå att det är faktiskt inte riktigt sant. Det finns väldigt, väldigt mycket mer textnoder här. Vad menar jag då? Och då tar vi den som har varit med förr. Ja, radbrytningarna i koden är också textnoder. Precis, radbrytningarna i koden är också textnoder. Det är ju nämligen som så att jag ska spola fram två steg. Så här ser det egentligen ut, va? Om vi tittar på, ni har väl blivit instruerade att skriva snygg och prydlig indenterad HTML-kod. Jag tror inte Rune stod och sa att ni bör skriva all kod på en rad utan att ha några blanksteg. Det blir ju helt ohållbart. Men, så vi skriver ju kod på ett ganska naturligt så här sätt. Alltså vi gör en radbrytning, vi kanske har indenterat några mellanslag och så vidare. Det är ju bara så vi skriver. Problemet är ju då att det här blir ju faktiskt en textnod som börjar där och slutar där. Så det där är alltså helt plötsligt en textnod som ligger inuti i den här. Som ligger inuti HTML-elementet fast innan head. Och börjar vi titta och analysera det här så kommer det här textdokumentet eller den här domsträdet att se ut på det här sättet istället. Ja. Idag är det inget jätteproblem. Det här var ett jätteproblem för några år sedan. Framförallt eftersom, och här kan vi gå tillbaka till lite så här webbläsarhistoria då. Jag sa att Microsoft brukar ställa till det, eller har haft en förmåga att ställa till det genom åren. Och här är en sån här typisk grej där Microsoft ställde till det. För ingenjörerna på Microsoft, de tittade på det här och så bara, nej. Det där är det ju ingen vettig utvecklare som vill jobba med och hålla på. Till exempel om ni skulle fråga då hur många barn har body-elementet. Då är ni antagligen, vill ni ha svaret 3? För det är det ni är intresserade av. Ni vill inte ha svaret 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Med alla de här blankstegen. Ni vill definitivt inte att det ska bero på om man har råkat lägga en radbrytning eller inte. För det blir olika resultat. Så Microsoft sa bara, nej, vi skiter i det. Vi kör på det. Vi bara ignorerar alla radbrytningar och blanksteg. Vad tror ni standarden sa? Ja, givetvis sa standarden så. Vilket gjorde att alla andra webbläsare implementerade så där. Vilket gjorde, och Microsoft implementerade så. Alltså får ni problemet när ni frågade hur många barn har body. Så sa Microsoft och Internet Explorer 3 och alla andra webbläsare sa 7. Och då är det klart att då blir det buggar. Och då var man tvungen att se sig för. Vilket i praktiken betyder att man måste hela tiden filtrera och ta bort de här blankstegen och sådär. Så att det blev ganska omständigt när man skulle jobba med en hel del mot domen. I nyare implementationer av domen så har man adresserat det här så att man kan få båda svaren. Ni kan få det här svaret om ni vill. Men ni kan också få det här svaret och det är oftast det här svaret ni vill ha. Om ni inte skriver någon form av online editor eller någonting där det är väldigt, väldigt viktigt att få med blanksteg och sådana här saker. Men i de 99% av fallen så är det här ni är intresserade av när ni programmerar. Så jag ska visa hur ni får tag i det där. Bara bra att veta, jag har med färg här försökt att bara skilja lite på de här olika typerna. H1-erna här, det kallar man då, eller de gula, alltså vanliga HTML-element, p-taggar och så vidare, kallar man elementnoder. Det finns också ett värde som representeras. Ni kan alltså fråga ett objekt här, aha, vad är du av för typ? Och då kan ni få ut det där värdet 1 och då vet ni att aha, det här är en elementnod jag har fått tag i. Har ni ett annat så kanske ni får tag i en kommentar, en HTML-kommentar. Ja, då är den av typen comment node och då
kanske har den värdet 8 istället. Så att ni kan fråga de här. Det här var ju något man var tvungen att göra hela tiden för då. Man var tvungen att kolla, är det ett elementobjekt vi har fått tag i eller är det en textnod? Och så får man göra olika liksom. För jag förväntar mig inte att det finns textnoder här i bodyn. Då filtrerar jag bort alla textnoder och så tar jag bara elementnoderna. Men som sagt, det behöver ni inte tänka så mycket på nu, vilket gör att kunna de här nodvärdena numera är kanske inte lika intressant som det var för några år sedan. Jag ska fråga om jag ska faktiskt dema bara för, så att ni får någon form av koppling till verkligheten. Vi går in, vi tar bara eller nu.se så här. Så öppnar jag utvecklingsverktyget. Här kan vi ju koda lite direkt om vi vill. Så jag bara går in på eller nu.se och så skriver vi dokument. Sådär. Då ser ni att okay, dokument är en referens till den här dokumentnoden som vi hade allra högst upp. Öppnar jag den så kommer ni att se att på det här dokument så finns liksom allting annat också. Nu har den presenterat det här oturligt nog lite snyggare med alla ja, med hela dokumentet skrivet på det där sättet. Ska se om vi kan skriva dokument. Kommer jag åt den? Nej, den är odefinierad. Jag måste. Vi kommer till det. Jag tror vi kör åt denna sliden först så kan jag visa där det är bättre. För det finns någonting som heter Traversing the DOM. Vi kommer snart till selektorerna, men jag ska bara visa det här först. Det är som så att om ni har fått tag i en nod i det här dokumentträdet så kan ni utifrån den noden gå vidare till nästa nod och så vidare. Och det är här de här familjerelationerna kommer in i spel. Så tänk er att vi har till exempel ett P-element här uppe. Och det här P-elementet, i det P-elementet så ligger det tre stycken länkar. Då skulle det kunna se ut så här. Jag har representerat då att vi har vår P-nod här uppe. Så har vi en referens till den P-noden så kommer vi sedan att kunna skriva till exempel punkt first child. Så kommer vi att komma åt det första barnet inuti den P-noden. Här är det lite problem dock. Ni ser att det står både first child och first element child. First child har funnits med i API väldigt, väldigt länge. Men first child kommer att ge er både noder och eller både textelement och HTML-element. Så förmodligen så kommer first child i en P-element att vara radbrytningen. Och den är ni inte intresserad av. Så därför är det kanske ganska ovanligt att ni använder first child. Däremot så kan ni med gott samvete använda den här då. First element child. För den ger er det första A-elementet eller vad det nu är i P. Alltså det första riktiga HTML-elementet inuti det här P-elementet. Så då kan vi skriva vårt P-element punkt first element child. Då kommer vi ner här till den A-taggen eller vad det kan tänkas vara. När vi är på en sån här tagg så kan vi givetvis fortsätta ner om det finns någonting inuti A-taggen. Så det är bara att fortsätta med punktoperatorn. Eller så kan vi gå med next element sibling för att gå till nästa syskon. Så det här är, ni ser att jag har skrivit sådana här brackets runt här. Det är nästan som en array de här barnnoderna. Det är inte en array utan det här är någonting man kallar nodlista eller en HTML collection. Jag kommer återkomma till det. Men ni kan nästan se det som en array. Det fungerar på i princip samma sätt. Det finns bara det att ni har ingen map eller reduce och sådär som ni har på arrayerna. Men ni kan använda den här array-notationen med brackets och komma åt det nollte elementet och sådär. Det är samma som tidigare. Så kan ni vandra runt så här bara punkt next sibling. Är ni på en nod och skriver punkt parent node, ja, då kommer ni alltid upp till föräldern. Och där är det ingen tvekan. Det är därför den inte heter parent element node. För en parent är alltid ett HTML-objekt. Det kan inte vara en textnod. Ett textnod kan inte ha några barn, helt enkelt. Så därför är parenten alltid ett HTML-element. Vill ni komma åt den här samlingen här så kan ni skriva då den här p-noden som vi har tagit, punkt child nodes. Och då får ni en nodlista och i den nodlistan då kan också de här blanktext ingå. Därför använder ni kanske inte den så ofta utan ni använder samlingen children.
Så det här p-elementet.children så får ni ut alla HTML-element. Vi kan se om vi kan kolla på det. Det har ju inte jag testat innan så det är ju alltid farligt. Men om vi skriver document.children istället. Bomp. Då ser ni, då får vi här en HTML-collection. Om vi öppnar den så var det dumt. Var det noll? Ja, ah, just det. Nej, det är rätt. För den har bara, den har ett va? Length one, den har bara ett child-element. Och det är HTML-elementet. Så vi skulle kunna fortsätta. Document. Nej. Document.children. Så tar vi det första childen, 0. Punkt. Children. Och då ser ni här utan att jag behöver ens trycka enter va? Kan inte få upp den på något bättre sätt. Ni ser att det är en HTML-collection som innehåller head, body. Ja, det är de två som fanns i HTML. Och så kan ni fortsätta. Så det här är bara en jäkla massa liksom arrayer i arrayer i arrayer. Men ni kan ju också, istället för att skriva children skulle jag kunna skrivit first. Vi kan testa om vi skriver first child. Ska vi se vad vi får. Ja, vi fick head där också faktiskt. Det var ju opedagogiskt. Det beror nog lite på hur den här ser ut under huven. Jag hade hoppats att vi skulle fått en textnod där. I det här fallet får vi nog samma sak om vi skriver element child idag. Jopp. Men det kan vara beroende på hur de har minifierat den här HTML-koden. Det kanske inte fanns någon textnod i just det här fallet. Okej. Okay. Det här är ju inte jätteeffektivt. Alltså tänk er att ni, er uppgift här nu på den här sidan. Det var att vi skulle gå in och så skulle vi lägga på en sån här fin. På de här två bilderna här på rektorn och podcastarna så ska vi lägga lite så här snöflingor som faller för att nu är det jul och då vill vi ha lite julfilter på våra bilder. Inte jätteeffektivt och liksom börja så här. Okej, om vi ska hitta till den där div-taggen till att börja med. Ja, då ska vi gå in. document.firstElementChild.children.1 så vi får body.children.nummer 1, 2, 3 ska vi in där så vi ska in i child3.children.1, nummer 1, punkt children, nummer 1 children, ja, och så bara fortsätta. Alltså det är jobbigt att skriva den koden för det blir ett sådant här jätteuttryck. Dessutom, vad är en nackdel med den där approachen att välja ut element på det sättet? Mer än att det är bara jättejobbigt. Ja. Så troligtvis så kommer ju någon gång att lägga till en ny div-tagg här någonstans. Och då bara fallerar hela er liksom kedja av för att ni har liksom gått den här gången och då måste ju HTML-dokumentet se likadant ut hela tiden. Förändrats något i strukturen så pajar det. Så skulle ni kunna jobba i CSS också, men ni gör ju troligtvis inte det när ni har jobbat i CSS va? Hur har ni gjort i CSS om ni vill? Om ni skulle få den här uppgiften alltså, i CSS att se till att göra någonting med de här bilderna här i. Vad hade ni haft för approach för att välja ut de här bilderna? Ja, klass troligtvis skulle jag säga att ja, men de här då, de ska ju ha sån här snowy image. Så då kanske ni lägger en klass på dem som heter snowy image. Och sen ser ni till ett CSS att bara fixa på den klassen och så löser det sig. Och givetvis måste vi jobba på liknande sätt i JavaScript. Det är inte hållbart att gå runt så här. Det går att göra och det finns ju vissa applikationer då det kan vara vettigt. Ni kanske behöver gå igenom varenda. Ni ska räkna alla element på en sida. Ni ska skriva en forskningsrapport över hur div-taggar skiljer sig i användning från de nya HTML. Och då måste ni liksom gå igenom varje sån här sida, räkna hur många element det finns av varje. Då är det lite smidigt att ha det här till exempel. Men vi kommer inte jobba jättemycket på det sättet. Utan det finns ju bättre sätt att välja ut noder då. Vi har ju redan fått här va, ID och klasser är ni ju antagligen rätt så vana vid att jobba med. Jag skulle vilja påstå att det är ju oftast klasser man jobbar med både i CSS och i JavaScript. Och anledningen är ju ganska enkel att klassen på något sätt påskiner ju att den här
delen av er kod ska ha en specifik egenskap. Ni vill ge någonting en egenskap, då är det perfekt att sätta en klass, för det är kanske andra saker på den här sidan som ska få samma egenskap och bete sig på samma sätt. ID:t är ju mer verkligen att peka ut en väldigt specifik del på sidan och kanske inte något vi använder riktigt lika mycket. Domen är ett ganska gammalt API. Det har liksom funnits med sedan begynnelsen med när JavaScript kom till i praktiken. Så vi får gå tillbaka till början på 90-talet eller mitten på 90-talet. Det här är ett API som har förändrats efterhand. Men mycket saker lever kvar. Och nu kommer jag visa då på V3C-standarden, hur den ser ut och vad man väldigt ofta använder i den. Däremot kommer jag visa det här lite nyare Selectus API:et som gör att vi kan skriva i princip CSS-selektorer. Men jag tycker det är viktigt att känna till de här API-anropen, för de är så vanligt förekommande. Ni kommer att se dem i dokumentation, ni kommer att se dem användas när ni googlar lösningar på Stack Overflow och sådär. Om vi vill välja ut ett element baserat på ID så finns det ett väldigt lätt API-anrop. Get element by ID. Ja, ni skriver document.getElementById och sen så skriver ni vilket ID ni vill få tag i. Finns detta så kommer ni att få en referens till det objektet i domen. Finns det inte så får ni, ska ju tippa på undefined va, tillbaka. Det känner ni till, det är ju alltid en bra gissning om man inte får något vettigt tillbaka. Väldigt, väldigt lätt att använda. Vi är tillbaka till den här. Nej, vi är tillbaka till denna och så laddar vi om sidan så jag kommer lite högre upp i. Kan jag inte få konsol, så clear, sådär. Document.getElementById. Nu råkar jag veta att det finns någon main menu på den här. Japp. Då kan vi titta. Där har vi navigationen eller huvudmenyn. Det är väl troligtvis den där. Nu vet jag inte varför den inte syns där på något vettigt sätt. Men ja. Vi kan i alla fall få tag i det objektet och sen kan vi börja göra saker på det objektet. Det är ett mycket, mycket säkrare sätt. För oavsett, det här är ju, oavsett hur ni flyttar runt den här huvudmenyn så kommer ni alltid komma åt den på samma sätt så länge den inte byter ID. Då. Och det får man hoppas att ni har hyfsat kontroll på i er applikation. Get element by tag name. Ni ser ett exempel. Hämta ut alla p-taggar, alla p-element på en sida. Get element by tag name. Och, nu sa jag fel också. Get elements. Observera där va? Ett s. I, här. Där är ett s och där är ett s. Här uppe finns det inget s. Den här ger alltid ett element. Get elements by tag name ger er flera. Och jag hoppas att ni har gått igenom det här med att ni får ju bara ett ID på sidan. Va? Gör ni i CSS som så att ni sätter, om ni har samma ID på flera element så tror jag att CSS kommer att ge ut det där och ni kan sätta en färg på alla de elementen och det kommer ändras på alla element. Gör ni det i JavaScript och försöker använda getElementById så kommer det inte gå för ni får bara ett tillbaka. Då vet jag inte vilket det är, om det är det sista eller om det är det första man får tillbaka, men något av dem är det ju. Men ni ska inte göra det. Ni ska bara ha ett ID på sidan. Men däremot, det finns ju givetvis många p-taggar på sidan. Och det är därför ni får ut de här som en samling, en HTML-collection. Att det där är en HTML-collection och inte en node-list. Ni kommer att se det här blandas lite, för det är lite olika de olika API-erna. Men att det är en HTML-collection, då kan ni vara säkra på att det enda ni får i den är HTML-element. Ni får inte de här textnoderna till exempel. Det kan ni vara helt säkra på. Samma sak med getElementsByClassName. Där får ni ut allting baserat på en viss CSS-klass. Så det är egentligen inget konstigt än att den där nedre, ja, den motsvarar ju när ni skriver punkten i CSS. Den övre motsvarar när ni skriver hashtecknet i CSS. Den mittersta motsvarar ju när ni bara skriver P i CSS till exempel. Så det är samma sak. Lite omständigare. Man brukar säga att det syns att det är V3C som har tagit fram de här API-anropen. För de är ganska duktiga på att bre på. De är inte så rädda för att spara in tecken utan de get element by tag name. De talar verkligen om vad det handlar om. Microsoft gjorde ett annat API parallellt med V3C. Där man kan till exempel bara skriva .id på ett element. Så kan du få tag i liksom ID på ett element till exempel istället för
Ja, det blir inte riktigt samma sak som det här, men de har ett litet API som ligger parallellt med V3C-API. Det är mycket kortare namn på saker och ting, men jag rekommenderar inte att använda det, utan det är bättre att bara lära sig de här V3C-standarden, för det är det som gäller framöver oavsett. Vi drar på. Då så. Det här var mer en historiebeskrivning och får ni gärna använda. Inget fel i det, ni kommer att se det användas. Men sen ett antal år tillbaka så har vi ett nytt API som heter Selectus API. Och Selectus API jobbar mot det andra API som heter Domen. Så de här går lite hand i hand. Det här är ett rätt skönt API, för det gör i princip samma sak som ni gör i CSS. Så ni behöver inte lära er massa nytt, utan kan ni använda selektorer i CSS så kan ni använda det här API, för det fungerar så som CSS gör. Hur många har använt jQuery? Några stycken, ja. En stor grej för jQuery när det var som störst, det var just det här att man kunde göra det här i jQuery. Man kunde välja ut element i jQuery med hjälp av CSS-selektorer. Sen har man ju tittat givetvis på jQuery och vad som var populärt och fört in de bitarna direkt i native i browsern. Så att anledningen att använda jQuery idag har blivit betydligt mindre. Selectus API, väldigt enkelt. Document.querySelector. Skriver ni querySelector så talar ni om att jag vill ha ett resultat. Jag vill bara få ut ett element. Alltså lämpar den sig väldigt bra om ni ska hämta ut ett ID på sidan. Då får ni bara ut ett element. Sen finns det också querySelector all. Och querySelector all, den ger då er en nodlista tillbaka. Oftast när ni skriver vanliga selektorer så kommer ju den nodlistan inte att innehålla några textnoder, för att era selektorer talar om på ett sådant, alltså ni använder det här till exempel för att hämta ut alla p-taggar. Ja, då är det givetvis som så att ni får inga textnoder med er, trots att det är en nodlista, utan ni får bara alla p-taggar på sidan. Ja. Och ni kan givetvis kombinera era selektorer här på samma sätt som ni har jobbat med i CSS. Ni kan köra med pseudo-element och få ut både det ena och det andra om ni vill. Jag tror ju att det är det här ni kommer använda till 95%, för det är det absolut smidigaste. Då behöver man inte lära sig så mycket API-anrop. Ska vi se, vi kan bara göra så här. Ska vi se, för nu finns det någon. Det finns några grejer som skiljer det här API-et från CSS-API-et, men jag har inte stött på dem. Men Query Selector All hade vi där. Query Selector All. Jag vill ha, och du vill riska till det här just fallet, alla A-taggar som ligger inuti en P. Boom. Så får jag ut dem i en fin lista på det där sättet. Alla div-element. Ja, det var 74 div-element. Så att väldigt, väldigt intuitivt och enkelt API att jobba mot. Samma sak här, om jag vill ha ut main menu precis som där uppe, ja, då skriver jag ju så istället. Så får jag ut den. Men observera nu att eftersom jag använder query selector all så kommer det här en lista. Så det här är ju alltså en array, om vi trycker enter där, så är det en typ array med längden 1. Så för att börja jobba med det här så måste jag köra bracket 0 då. Om jag istället gör som så att jag tar bort query selector all eftersom det är ett ID, trycker enter på den, så ser ni, då får jag ut precis på samma sätt som getElementById, så de där är ekvivalenta i det fallet. Mm. Då kommer jag till det här som jag nämnt. Va? Vi pratar om nodlista, jag pratar om HTML-kollektion, och nodlistan och HTML-kollektionen, det är inte en array. Det vill säga, nodlistans prototyp är inte samma sak som arrayens prototyp. Vi ärver inte från array på något sätt. Det gör också att saker som vi har på en array finns inte på nodlistan per default. Exempelvis MapReduceFilter. Det är jättesmidiga iteratorfunktioner som man skulle kunna ha stor nytta av mot domen, men de finns inte på nodelementen. Dessutom så finns inte det som finns på nodlistan är for each. Den implementerades för ett par år sedan. Så ni kan skriva en lista och så punkt for each, och sen så kan ni liksom göra någonting mer element. Men ni har for each, men ni har inte map och reduce. Däremot är det en HTML-kollektion här ni får ut, alltså att ni använder getElementsByTagName till exempel, då kommer ni inte ens åt for each.
för den finns inte på HTML-kollektionen. Vill ni använda de här iteratorfunktionerna, map till exempel, då kan ni på det här lilla enkla sättet bara ta. Ni tar er nodlista, ni använder array from på nodlistan och tillbaka. Så det som händer i praktiken är att ni gör om nodlistan till en array. Och när ni gör om nodlistan till en array, då kan ni använda de här iteratorfunktionerna. Så gillar ni dem så finns det ett sätt att göra det. Ofta klarar man sig rätt bra på att bara använda for each faktiskt. Nu börjar det bli riktigt soligt ute så jag ska bara dra ner. Vi ska se vad klockan. Då kör jag på så drar jag ner i pausen. Innan pausen ska vi bara se, det finns givetvis så, alltså nu kan vi välja ut saker här, men det kan ju vara som så att vi vill börja manipulera domen, alltså inte bara välja ut utan vi vill faktiskt göra någonting med domen. Till exempel kan det ju vara en sån här grej att vi har en lista här och så vill vi börja ändra ordningen på listelementen för användaren har valt något filter eller någonting som sorterar, eller någon sortering som sorterar om utifrån pris istället för utifrån popularitet i webbshoppen eller vad det kan tänkas vara, så vill ni liksom sortera om det där. Då kan ni flytta runt elementen. Det finns det API-anrop för också. Jag bara visar dem snabbt så här. Egentligen handlar detta bara om att ni ska veta att det går att göra. Behöver man göra det här, då slår man upp det. Det finns några saker som kan vara bra att känna till, men det kommer jag visa. Ni kan lägga till, och det är den här översta. Den kanske man, den där då, den bör ni nog kunna utan till efter den här kursen, för det kommer ni göra en del. Alltså ni kan lägga till nya noder. Då har vi referensen till en p-element. Så kan vi köra append child. Och vi tar en annan element och lägger till i vårt p-element. Då läggs det till en ny nod i vårt p-element. Vi kan tala om att den ska sättas in före någonting i en child array eller bland syskonen. Vi kan byta ut en nod som redan finns mot en ny nod. Vi kan givetvis ta bort en nod med remove child. Och vi kan klona noder. Då har vi antingen clone node eller import node som jag kommer att visa senare. Men det kan vara ganska effektivt att ni vill, speciellt när vi börjar jobba med något som heter templates. Alltså vi har en färdig mall över vad vi vill ha i vårt HTML-dokument. Kopierar vi den mallen och så trycker vi in den på olika ställen så får vi liksom in kloner av den mallen in i dokumentet. Så det går att göra. En kopiering helt enkelt. Att det står boolean där som argument, det är helt, ni har säkert märkt. Ska vi köra lite 021 här nu innan rasten? Då får vi nästan dra ner då. Ändå. Har ni kopierat, är det någon som har kopierat arrayer i 021? Ja, det har ni gjort va? Hoppas jag annars. Ja. Ni använder slice till exempel väl för att göra någon kopia kanske. Eller, ja, det finns lite olika sätt. Problemet är ju lite där, va? Det har vi sådär, 1,3,6. Vad händer när vi kör slice på den arrayen och får tillbaka en ny array? Det blir en kopia, va? Det är ju därför ni har gjort det där. Vi får en 1,3,6. Vi har ju två arrayer så. Det är vi med på. Om vi gör så här istället, vi har en array med tre objekt i. Ja, nu behöver jag inte göra så, men kan jag så. Det är min representation av objekt. Vad är det här som jag ritar nu då? De där pilarna, vad ska det representera? Referenser. Referenser, va? Eftersom objekten är referenstyper, så det som sparas i arrayen... vad har jag gjort? Vänta lite. Jag är ju helt snurrig. Det är ju ingen array det där. Ingen som sa något. Så menar jag. Givetvis. Vi har en array och så har vi tre referenser till objekt. Då är det referenser i arrayen. Vad händer om vi kör slice på den där arrayen? Ja, det här kanske inte har pratat så mycket om. Men det som händer är ju att vi kopierar referenserna, va? Eller hur? Så vi får ju ingen kopia på objekten, utan det är referenserna som kopieras. Här brukar man ju då prata om det här med djupkopiering, eller heter det på svenska shallow copying, grundkopiering. Shallow copy på engelska i alla fall, och deep copy.
det här kan vara bra att känna till här då. När ni gör kloner här sen, så kan ni lite berätta här med den här bolin, kan ni styra hur ni vill att den här kopieringen ska, eller kloningen ska gå till, om ni vill göra en djupkopia, ta med alla objekt och alla deras liksom hela alla referenserna där. Eller om ni bara nöjer er med det här elementet, ni vill kopiera det översta elementet. Så det är lite samma sak som att när ni jobbar med att kopiera arrayer. Men det kommer jag till när vi pratar om template strax. Skapa noder kan vi också göra. Och det gör vi med hjälp av create element. Och create text node, lite beroende på vad vi vill ha då. Oftast så är det kanske element ni vill ha. Då skapar ni ett element genom att skriva create element. Vill ni skapa, lägga till en bild till exempel. Vi vill lägga till en bild på vår sida. Så kör vi create element, image, skapar bilden, sätter lite attribut, kommer till det. Och sen tar vi den här pen child som vi hade på förra sliden där uppe. För att lägga till den någonstans på sidan. Vi måste ju tala om var den läggs till. Vi kan inte bara liksom be webbläsaren gissa, utan vi måste tala om, okej, lägg den sist i bodyn eller lägg den i den här div-taggen eller var vi vill ha den. Vill vi skapa ett element som ska innehålla text, så kan vi göra det på det här sättet. Create element p, create text node cool text. Då sparar jag dem nu i bara två lokala variabler här. New tag och new text. Sen tar jag min new tag, .append child, och lägger till texten inuti min tagg. Och det där gör ju att vi får en p-tagg skapad. När jag kör append child så läggs texten till här inuti. Sen tar jag hela den där p-elementet och stoppar in det i något id som jag har här, main, någon container eller något liknande. Stoppar jag in hela det där paketet in i sidan och så kommer det att synas för användaren. Svårare än så är det inte. Men det finns lite då, Microsoft bland annat har tagit fram en shortcut för det här, för att det kan vara lite jobb att skriva det här hela tiden. Då har man tagit fram något som heter InnerHTML till exempel, som säkert många av er känner till. Om ni är på ett element eller en nod, så kan ni ta .innerHTML och sen kan ni skjuta in precis vad ni vill in i den noden. Om jag vågar dema det. Ska se här. Där har vi, ska vi se här, den nav. Vill hitta något lämpligt här bara. Frågan är om jag kan. Vad vill jag göra egentligen? Jag vill hitta någonting bara på sidan. Det finns säkert något smart sätt att göra det här på. Jag tar min main menu, det borde ju vara den där. Vi gör så. För den hade jag ju här. Där har jag min main menu. Jag sparar undan den. Let menu equals den. Sen tar jag min menu.innerHTML. Tilldelar den lite HTML. Sådär. Pang. Det vi såg direkt hände var att hela navigationen försvann, va? För allting som fanns inuti den här nav-idet, det bara tas bort. Och istället så läggs min sån här hejsan-kod in. Och det kan vi se om vi går tillbaka och hämtar ut menu en gång till. Ja just det, den är ju redan deklarerad. Vi går dit. Så tittar vi i vår nav, så ser vi att det enda som finns i navigationen numera, det är min HTML-kod som jag sköt in där. Det kan ju kännas smidigt att använda den, och det är det i vissa fall. Har ni full kontroll på den här texten, ni har skrivit den kanske, så det är egentligen inget större fel att använda InnerHTML. Det debatteras lite fram och tillbaka om det är resurssnabbare att skapa det här på andra sätt. Men ja, på det stora hela så är det ingen större fara. Det stora problemet är när det kommer data
som ni vill lägga till som ni inte har kontroll över? Att den här datan kommer från något API, ni hämtar den här datan från hitta.se som jag sa eller någonting. Ni har fått en massa adressuppgifter som ni bara vill visa för användaren. Så tar ni de här adressuppgifterna och så kör ni ut dem in i HTML. Då litar ni ju fullt och blint på att den här koden som kommer från hitta.se ser ut på ett visst sätt. Och det gör den säkert, för ni har tittat i dokumentationen och den innehåller bara den här HTML-koden och ingenting mer. Men problemet blir ju den dagen hitta.se blir hackad på något sätt och någon skjuter in JavaScript-kod i adresskoden som hitta.se ger till er. Då kommer ni att ta den där koden och så kommer ni att lägga ut den på er webbplats. Och den här JavaScript-koden kommer att börja exekveras på er webbplats. Det är alltså ett jättevanligt problem med den här typen av implementationer i språk. Man kallar det injection-attacker, alltså att man injicerar skadlig kod i befintliga kodbaser. Det är det absolut vanligaste sättet som man blir av med lösenord och sådana här saker. Alltså, ni läser att Adobe har blivit hackad, hela lösenordsdatabasen försvann. Ja, troligtvis är det någon form av injection-attack som ligger bakom det, oftast mot databasen, klassiskt. Trots att vi har vetat om den här typen av attacker i 30 år så verkar det inte hjälpa. Det implementeras den här typen av farliga genvägar in i koden hela tiden. Och någon kommer att utnyttja dem där. In i HTML är livsfarlig i det. Att få, alltså, visst, nu skrev jag bara lite fin HTML här. Men det är ingenting som säger att jag inte skulle kunna... Det kanske är livsfarligt att göra i sig. Men, jag tar och ändrar den där igen. Fast istället så skriver jag nu så här. Script... Alert document.cookie. Då ska vi se om jag gjorde rätt. Det hände inte så mycket. Nämligen. Eller så är det alert som inte funkar längre. Det kan ju vara så. Vi skriver så här. Nej, det var ju märkligt. Ska vi bara se vad som händer. Ja, den ligger ju faktiskt där. Ja, den exekverar inte den där koden i alla fall. Verkar det som. Eller så är det alert som inte... Alert är en sån här gammal dum grej som lever kvar. Vi kommer att prata mer om den. Men ja, teoretiskt sett så skulle jag kan i alla fall exekvera JavaScript-kod här. Jag kan få in kod och exekvera koden. Och kan jag det så finns det alltid något sätt att liksom... lura användaren, hämta ut sessionskakor och sådana här saker så att man kan bli inloggad som användaren. Så att var jätte försiktiga så fort ni stöter på inne HTML. Men visst, i vissa fall kan det vara smidigt. Men vi kommer märka att de flesta fall så här med klona noder och sådär är ett mycket säkrare sätt att göra det här på i många fall och när vi jobbar mot templates och sådär. Textcontent, är det som så att det är text ni vill skjuta in någonstans? Då använder ni istället textcontent eller innertext. De har lite, det finns en innertext precis som det finns en innerHTML. Men de är mycket säkra i det att om ni försöker skjuta in HTML-kod med innertext eller textcontent så kommer den där HTML-koden bara att avdekodas och visas upp i webbläsaren. Nu kan vi inte se det. Jo, det kanske vi kan. Om jag skulle göra så här istället. Istället för innerHTML så skriver vi innertext. Så kör vi det där. Nu ser ni inte det kanske, men där uppe. Oh, nu ser ni det. Nu skriver den alltså bara ut den där koden. Så att så länge vi inte har HTML-element och sådär vi vill skapa, utan det är bara text vi ska visa för användaren, så är det mycket, mycket säkert att använda inne text eller textcontent för att göra det. De skiljer sig åt. Jag tror att inne text, den visar alltid vad ni ska ha. Textcontent, om det är som så att ni kör display none, och försöker läsa ut textcontent på någonting som har display none så tror jag inte att ni får ut det utan textcontent motsvarar det som användaren kan se eller som finns på något sätt aktiverat. Men det är bara en detalj. Det behöver ni inte bry så mycket om. Ni kommer att vilja ha det här med bilder till exempel. Ni vill lägga till, skapa en bild, create element image. Sen vill ni ju på något sätt peka ut och säga att men den här bilden den finns på den här URLen. Då behöver ni sätta ett attribut. I HTML skriver ni source-attributet. Det gör vi med hjälp av setAttribute i
JavaScript. Så vi tar vår bild, newTag.setAttribute. Som första argument talar vi om vilket attribut är det vi vill sätta, SRC. Och som andra attribut skickar vi in, eller andra argument skickar vi in sökvägen i det här fallet till bilden. När vi gör det där så tror jag ganska omgående att webbläsaren kommer att börja ladda den bilden. Ladda in den i bakgrunden. Den kommer inte att visa den på er sajt ännu. Utan det är först när den här raden har exekverats och ni är färdiga med kod så kommer webbläsaren att rita om sidan för användaren och så kommer ni att se den där bilden. Så det följer samma mönster. Skapa elementet, sätt ett attribut, lägg ut det så att användaren kan se det. Det här betyder också att när användaren går in på er sida, det är inte förrän den här JavaScript-koden körs som den där bilden faktiskt laddas i webbläsaren heller. Så att kan man ju om man vill nyttja för att kunna börja ladda bilder som inte finns från början men som vill laddas i efterhand av någon anledning. Ska vi bara se här vad jag är. Stilar, stilmallar. Jag sa att man kan påverka HTML, ni kan också påverka stilmallar. Och ni har säkert redan här kanske kommit på ett sätt som vi skulle kunna med hjälp av det här påverka stilmallar. Jo, ni vet, man kan skriva style direkt på en HTML-tagg och så sätta stylen direkt inline på en HTML, ett HTML-element. Så det kan ni göra med set attribute om ni vill. Nu finns det lite bättre API att jobba mot det här. Här ser vi att Microsoft har varit i farten för de kör ofta på det enklaste sättet som jag sa. Om ni gör så här, node lika med document query selector och hämta ut ett element. Och skriver .style på det elementet så kommer ni åt stilegenskaperna för just det elementet. Då kan ni sätta till exempel färgen på ett element. Det där motsvarar ju dock att göra på det här sättet med set attribute. Så ni får ju liksom det här resultatet här. Vad är nackdelen med det att göra så? Generellt sett i CSS så handlar det om underhåll. Det är svårare att, kanske att underhålla den här koden när vi börjar skriva CSS-kod blandat med, i det här fallet, HTML-kod och JavaScript. Här skulle jag väl vilja påstå att vi blandar. På de här raderna kod har vi både skrivit CSS och JavaScript. Fast vi skriver CSS:en inuti JavaScript och den genereras ut på HTML-elementen. Generellt sett, i början av den här kursen så skulle jag vilja göra en sån här. Undvik det här. Alltså undvik att blanda stilinformation med JavaScript så gott det går. Vi försöker, jag pratade om det förra veckan här, att vi försöker sortera de här Lego-bitarna nu i början i färg. Att vi försöker liksom JavaScripten för sig, stilmallar för sig, HTML för sig. Den kommer jag inte kunna hålla mig mer än kanske 20 minuter på det. Så kommer jag att visa ett annat sätt som säger emot allting jag säger nu. Men jag vill ändå att ni försöker ha det mindsetet att vi försöker liksom separera och strukturera så mycket som möjligt. Det finns det andra fall man kan göra på andra sätt. Men nu i början så tror jag det är ett viktigt sätt att fundera på. Dessutom så är det här lite klumpigt sätt, det här API-et. För man ser ju att de som skapade CSS kanske inte var hardcore-utvecklare. För då tror jag inte man hade skapat en egenskap som heter font minus size. För det är ju just det betyder i de flesta programmeringsspråk ni kommer att stöta på. Så skulle ni skriva det där i ett programmeringsspråk så betyder det att ta variabeln font och dra ifrån variabeln size. Men det är ju inte alls det ni menar. Därför så får man översätta det här till JavaScript genom att köra camel casing istället. Så att på alla sådana här som har bindestreck så kör man camel casing. Med inledande versal då på identifieraren istället. Sen har man ju en CSS-egenskap som ni kanske känner till som heter float. Och float är ett reserverat ord i JavaScript. Så vi kan inte skriva style.float. Utan då måste vi skriva style.css-float. Så bökigt, då måste man börja lära sig det där och hålla på. Så att, undvik det här av flera olika anledningar. Mycket, mycket bättre sätt. Och det har vi redan varit inne på egentligen. Hur kommer jag till det här att ni behöver separera det? Men det finns ett fall och det kan vara vettigt och det är om ni ska dynamiskt flytta grejer så kanske ni behöver ändra x- och y-koordinaterna till exempel på ett element. Ja, då kan det vara ganska vettigt att man på något sätt påverkar x- och y-koordinaterna just.
Det kommer vi kanske inte så mycket ifrån. Ja, det finns olika animeringar man kan göra med både CSS och JavaScript. Men en enkel flytt så kan det vara vettigt att göra sådär. Bättre! Nyttja våra klasser. För oftast är det som så att vi vill påverka någonting och då kan vi göra det genom att lägga till eller ta bort en CSS-klass och sen låter vi CSS-koden för den klassen ligga snyggt och prydligt i en CSS-fil någon annanstans. Det där gör ju också att en designer som går in kan faktiskt påverka det här utan att behöva gå in och gräva i er JavaScript-kod, för då kan ni bli ovänner snabbt. Så mycket, mycket bättre om ni kan liksom separera det på det sättet. Här har vi tre filer, en JavaScript-fil, en HTML-fil, en CSS-fil. Den översta JavaScript-filen, där har vi, hämtar vi ut ett element och sen använder jag någonting som heter classlist för att lägga till en CSS-klass på den. Observera att det står add i det här fallet, va? Alltså att vi lägger till en klass. Hade det stått set så hade vi tagit bort allt som fanns och lagt till en ny klass. Men nu står det add och det betyder att när vi tittar på det resultatet som blir här i HTML:en så blir det sådär. Alltså det råkade till och med, det fanns en whatever-klass redan. Sen la vi till vår JSChanged-klass. Ni kan ju ha hur många CSS-klasser ni vill, eller inte många som helst, men ganska många CSS-klasser på ett HTML-element. Och det gör ju också att ni kan vara flera som samsas om det här elementet, flera olika kodbaser som samsas om det här elementet. Så länge ni disciplinerar och använder era egna klassnamn så kan ni ju komma runt ganska mycket. Och sen i CSS:en så har jag bara en vanlig CSS-kod för att liksom ändra den klassen. Nu kan det kännas lite fjuttigt att lägga det här, för jag skulle ju bara ändra färgen till det där. Men ni vet ju hur det är när ni skriver CSS. Ni skulle bara, och sen kommer det bli, ja just det, jag kanske ska ha en border runt det här. Och sen så växer det. Och sen är plötsligt så har ni 30 rader CSS-kod i den här. Och därför är det ju schysst att ha det i en CSS-fil. Annars hade ni haft 30... vad slår den här datorn? Kom igen. Annars hade ni haft 30 sådana här, liksom node.style.color, node.style.border, node.style.borderradius, node.... Så hade det bara er kod växt så här. Och vi ska titta lite på det där, hur det kan se ut när det börjar växa. Här har vi, ni kan ju se, titta på den här koden, den säger sig självt. Vi har ju en div-tagg som innehåller UL med listelement och i listelementen så har vi ett antal A-taggar, va? Och sen går de här A-taggarna till lite olika HRFs och så har de lite länkar och så. Egentligen inget konstigt. Lättläst. Enkelt. Inte. Om vi skulle köra med det här create element, append child, create text node, så blir det ganska snabbt sån här kod. Det här är ett jätteenkelt exempel. Det är liksom ingenting, men det blir jättekomplicerat att läsa, va? Svårt att underhålla. När ni kommer tillbaka som ett år och så bara, åh shit, jag ska lägga till, jag behövde ju en A eller en P-tagg här också. Bara, vad ska jag in den nu då i den här hacket och så ska ni in och rota. Här, JavaScript lämpar sig liksom inte att skapa HTML-kod på det sättet. Det är bra om ni bara ska skapa ett enkelt element i en loop eller någonting, då är det inga större problem. Men just när det börjar bli mer kod så är inte det här optimalt. Då finns det ett bättre sätt. Och tittar ni på den här så är det mycket, mycket tydligare, va? Om ni tittar uppe. Ja, vi har vår div tagg som har en klass post. Vi har en UL, listelementen och i listelementen ligger A-taggarna. Det där som står där, det är exakt samma sak som stod här. Fast mycket, mycket enklare för er att läsa, underhålla, se. Nu är det inga som helst problem om ni ska lägga till en ny listelement. Det är bara att skriva in det i HTML. Så vad vi vill göra är att kunna jobba med HTML-koden på det här sättet och JavaScript-koden lite separerat. För det här är ju återigen, vad gör vi här? Jo, vi mixar HTML-kod och JavaScript-kod i samma fil. I en jäkla röra. Bättre att separera det så här. Då finns det ett element i HTML som jag inte vet om ni har gått igenom. Det tror jag inte. Som heter template. Känner ni igen det? Jag tror inte det är en tagg man pratar om ofta i HTML, rena HTML-kurser. För man har inte så stor nytta av den nämligen. Template-taggen är lite speciell, eller template-elementet. När en webbläsare hittar ett template-element så bara ignorerar den allt. Den bryr sig inte om vad som finns här inuti. Ni kan skriva vad skit som helst där. Och webbläsaren kommer inte att bry sig om det, kommer inte att tolka det och så vidare.
Den kommer att, alltså det kommer ju till webbläsaren. Det finns tillgängligt för webbläsaren, men webbläsaren bryr sig inte om det. Alltså, hade ni haft en, nu bara rita här, en IMG source, och så har ni någon sökväg till en bild sådär. Hade ni lagt det här istället i en, alltså ett alternativ skulle kunna vara att ni gör en så här div, och så har ni style, display, none, sådär någonting istället för en template, att ni har en div-tagg, det går inte att läsa det där va. Ni har en div-tagg och sen står det display none på den här div-taggen. Då kommer webbläsaren fortfarande, aha, här är en div-tagg, och så kommer den gå in och börja titta vad ni har skrivit i den här div-taggen, försöka fixa till koden så att den är korrekt. Ja, den ser en bild, det är väl bäst vi hämtar den bilden, så den läser in bilden och sådär. Men i template-taggen, då bara ignorerar den allting. Och det är jäkligt skönt, för då kan ni som utvecklare lägga grejer där och veta att de här grejerna kan jag ha här, webbläsaren bryr sig inte om dem. Och det lämpar sig då till att ha mallkod där, och det är ju därför den heter template såklart. Så vad vi gör är att, okay, istället för att skriva all den här koden, create element bla bla bla, eller använda in HTML, så lägger jag min kod så här i en template i HTML-dokumentet. Sen med query selector så hämtar jag en referens. Där va? Hämtar en referens till templaten. Jag tar templatens content. För det är ju det som finns inuti templaten. Man skulle kunna tänka sig innehåll HTML i det fallet också, men content är det man använder här. Vi vill ha allt innehåll inuti templaten, så jag tar det där. Det är content. Så. Också punkt clone node. Eller import node. Det går bra med vilket som här. Jag pratade om clone node tidigare. True där. Det betyder ju att vi gjorde en djupkopia. Jag ville ha allting inuti content här. Jag vill ha div-taggarna UL, LI, rubbet i det här fallet. Vad jag får då är en klon av det här. Jag får liksom en kopia av det som fanns i templaten. Och det är det som är sparat i clone. Sen tar jag klonen och så trycker jag i det här fallet in det. Jag hämtar ut mitt body-element. Jag kör append child och så lägger jag till klonen. Så vad jag har tagit kopian, skickar ut den och använder den sedan. Webbläsaren ser ju nu också den här koden. Finns det bilder där i till exempel så kommer den att börja ladda dem och allt sånt där. Ja, det här är jätteeffektivt och någonting jag verkligen rekommenderar att ni använder i den här kursen. Ni klarar er igenom kursen tror jag utan att använda det här, men jag och Mats blev väl inte jätteglada kanske. För då kommer vi att sitta och stirra på det där. Och tänk er själva att ni har skrivit en examinationsuppgift. Jag har sett sådana exempel där 60-70% av koden bara ser ut så här. Och resten då 30-40%, ja, det är det kod som faktiskt gör något vettigt. Så istället för att ha liksom 30-40 rader sån kod så kan ni ersätta det med de här tre raderna och den här templaten som ligger i HTML-koden istället. Templates är relativt nytt i webbläsarna. Får väl backa en 5 år eller något sånt här. Som introducerades, men det är bra och brett stöd numera. Har man inte, vill man ha bakåtkompatibilitet så finns det då olika template-motorer man kan använda som i många fall eller i alla fall också har kanske bättre, ännu mer funktionalitet än vad de här enkla templates har i HTML. Men de är ändå tillräckligt bra för att vi ska dra nytta av dem och de är standardiserade dessutom. Vi kan ju trixa till det lite. För nu, observera nu. Nu har jag lagt. Nu, det här är jättebra. För nu har jag separerat HTML från CSS och JavaScript. Fint så. Man kan ju också, om man inte vill separera det här, och det finns en liten anledning till som jag kommer till strax. Vi kan ju också göra så här. Alltså att vi skapar oss en ny template. Ett nytt template-element. Jag lägger till, fyller på den här templaten med hjälp av in- och HTML. Sen har jag en sån här string template här. Och de är lite viktiga, de här backticken. Ni känner igen dem sedan tidigare kurser. För när jag har backticks så kan jag göra radbrytningar och så här i JavaScript-koden. Utan att det påverkar på något sätt.
Har ni en vanlig sträng så har ni problem med radbrytningar. Då vill ni skriva allt på en rad eller använda backslash någonting för att lyckas göra radbrytning. Så det här är ett rätt smidigt sätt att använda de här template strings. Sen kan jag ju på samma sätt i min JavaScript, jag har två olika JavaScript-filer i det här fallet, det spelar egentligen ingen roll. Men jag kan ju sen bara klona den här templaten på samma sätt och lägga till den till bodyn. Men, ja, för det första, nu börjar jag ju mixa igen då. Men det finns en anledning till att jag mixar och vi kommer till det när vi börjar prata webbkomponenter nu då. Vi får bara bortse från det lite. Sen har jag gjort en sak och det kan bara vara ett tips till er. Vi kommer säkert att prata om det på någon vlogg. Men jag har skrivit en kommentar här innan. Där jag har skrivit bara HTML. Och då finns det tillägg till Visual Studio Code som gör att hitta den en sån här kommentar före en template string. Så kommer den att färgkoda hela strängen i HTML-formatet. Vilket är ganska trevligt när ni sitter och kodar, för ni får med er sån här IntelliSense, ni får snygg färgkodning. Annars blir det bara en tråkig sträng liksom. Men vi kommer att visa det i någon vlogg. Okej, okay. Så kan man ju göra. Det verkar ju inte vettigt just nu, men man kan göra så. Och varför kan det vara bra? Jo, det kommer jag till här nu. Den här föreläsningen, jag hade så här förr i tiden att jag körde teman på alla föreläsningar och då hade jag den här hette Once Upon a Time in Springfield. Så hade jag liksom Bart eller ja, Simpson-tema helt enkelt på föreläsningar. Jag hade olika tv-serier. Det var för jäkla jobbigt att underhålla, speciellt när jag började flytta grejer mellan olika föreläsningar. Det blev liksom lite lost mitt i True Blood och det var en jäkla soppa. Så att jag har skippat det. Men det lever kvar i att vi har ett exempel här som heter Bartboard som är ett ganska stort exempel. Ni vet i introt till Simpsons så skriver Bart på tavlan vad han inte ska göra. Så att uppgiften här är att skriva eller göra en sån här tavla i webbläsaren och när man klickar på den så börjar den skriva liksom något meddelande. Sådär. Det här demot är inspelat, det är 2-3 timmar någonting. Det är uppdelat i några delar också. En som tillhör, som ni bör titta på efter den här föreläsningen och en som tillhör efter nästa föreläsning med events. Där går jag igenom allt i princip som jag har pratat om idag. Så rekommenderar starkt att ni tittar på de demorna. De är liksom en del till den här föreläsningen. Så det man gör är en sån här, en litet bord och så kan man klicka med musen. Det kommer på torsdag hur man klickar med musen. Men nu i början så bara skriver jag ut det här 10 gånger liksom i den här borden. Och här kan ni redan nu börja fundera och se, ja men det borde ju vara någon form av div-tagg här va? Med någon border och lite bakgrundsfärg, någon font som vi har lagt till och sen kanske man lägger in p-element här med texten sådär. Man kan nästan se den HTML-koden framför sig, det är inget konstigt. Men det hade ju varit rätt snajsigt, jag menar ni kan säkert göra det där i HTML. Men hade det inte varit rätt snajsigt om vi hade en egen tagg som hette Bartboard i HTML. Och så skriver jag Bartboard så får jag en sån där. Ni har ju en videotagg eller hur, så får ni en videospelare. Ni har en audiotagg så får ni någon ljudspelare. Finns ju sådana ganska praktiska grejer. En Bartboard hade varit bra. Kanske svårt att övertala Firefox och Google att implementera den här Bartboard in i webbläsarstandarden så att alla webbläsare stödjer den på samma sätt. Men inte nog, vi kan ju i alla fall se till att vi kan använda den i våra applikationer och återanvända den här kontrollen. Det kan ju vara som så att ni har någon på ert företag som ni jobbar på så har ni någon speciell grej som ni vill ha i flera olika applikationer. Det kan vara rätt smart att skriva den som en komponent så här som ni kan flytta runt och gärna som ett HTML-element. Så vårt mål är det här. Vi vill ha ett HTML-element som heter Bartboard där vi kan ange attributet text och sen skriva in vad det är som ska skrivas ut på den här. Kanske att vi ska kunna styra hastigheten på hur fort man skriver. Kan vi också göra med attribut lite andra saker som vi kan hitta på då. Så då börjar vi, för det här kan man göra. Det är inga som helst problem att skapa egna element i HTML i webbläsaren. Och det är det här som kallas custom elements. Alltså, custom elements, jag kan knappt översätta det. Egenpåhittade element. Custom elements. Approachen är ganska enkel. Och jag och Mats har tjatat om det här med att ja, men ni som är bekväma med klassyntaxen, ni kommer ha se fram emot den här kursen, för här kommer vi börja jobba med klassyntaxen lite och det är det vi kommer börja med nu med custom elements. För det är en stor fördel att använda klassyntaxen när det kommer till de här custom elements. Jag är till och med, jag måste kolla upp det här, eller så får någon annan kolla upp det åt mig eftersom jag kommer glömma bort det, men
någonstans har jag läst att man bara kan implementera custom elements med hjälp av klassyntaxen och inte med constructor prototype, vilket i och för sig låter väldigt märkligt eftersom det bara är syntaktiskt socker ovanpå constructor prototype. Men alla exempel jag har sett använder klassyntaxen uteslutande. Okej, hur gör man då? Ja, vi ska skapa oss en klass och jag väljer att döpa den till Bartboard. Verkar väl naturligt. Sen ska vi ärva. Och här kommer arvet in liksom som en naturlig del. Ni behöver inte skapa det som vi ärver ifrån. Ni kan bara veta att i webbläsaren så finns det något som heter window.html-element. En färdig typ som är ett HTML-element. Ni kan ärva från det. Och då får ni med er en massa funktionalitet ifrån webbläsaren för att skapa HTML-element. Så vi ärver, extendar window.html-element och så skapar vi vår klass. Kom och kolla på vad vi gör i den där klassen strax. Ja. Det är det första steget ni måste göra. Andra steget ni måste göra är att tala om för webbläsaren att nu har vi uppfunnit ett nytt element här. Vad ska det heta? window.customElements.define. Det är bara att kopiera det där. Liksom. Jag kommer aldrig ihåg det i huvudet. Men, första argument. Attribut. Argument menar jag. Första argument så talar ni om vad ska HTML-elementet heta. Ni behöver ge ett namn, alltså vad ska ni skriva genom, mellan era brackets, ett tagg. Och som andra attribut så talar ni om argument. Så talar ni om vilken klass det är det här ska motsvara då. Och det är ju givetvis den vi skapar uppe i Bartboard. En sak att observera. Ni måste alltid ange era namn här med ett bindestreck emellan. Så den kan inte bara heta, den kan inte heta Bartboard i ett ord. Det måste heta någonting, bindestreck, någonting, bindestreck, någonting. Ni kan ha flera bindestreck, men ni måste ha minst ett bindestreck i namnet. Och det är för att ni aldrig ska riskera att få namnkonflikter med inbyggda objekt. Om Google skulle nappa på den här idén och ha en Bartboard i webbläsaren, då kommer de att döpa den till Bartboard utan bindestreck i det fallet. Vilket gör att då får man inte namnkonflikter. Så det är bara att göra. Sen kan vi börja använda den. När vi har gjort det här så använder vi den. I HTML skriver vi bara sådär, Bartboard. Pang bom, precis som ni är vana vid. Vanligt HTML. Vill ni börja använda den i JavaScript så går det också bra. Document create element, Bartboard. Den finns i webbläsaren nu. Nu har jag definierat den. Så nu kan ni skapa den precis som ni skapar andra objekt. Och så kan ni sätta attributet och så kan ni hålla på sådär. Så ett väldigt, väldigt smidigt sätt att organisera sin kod på i webbläsaren. Då går vi in och bara tittar lite. Det här är också sånt här som ni... Jag bara drar igenom det snabbt. Ni behöver inte kunna det här utan till nu. Utan det är bara liksom... Häng med på lite bara att det här går att göra. Sen kommer ni att träna på det här sen. Vi tar vår klass då. Vi måste se vad som skriver in i den. Vi skapar en konstruktorfunktion. Eller en konstruktor. Och i konstruktorn så är det viktigt att ni ropar på super. Alltså ni ropar på HTML-elementets konstruktor. Så att allting kan sättas upp på ett korrekt sätt. Så det ska ni göra i er konstruktor också. Givetvis kan ni skriva annan kod här med, men ni ska anropa super. Sen kan ni överlagra en metod som heter connected callback. Ni skriver connected callback. Och den här funktionen kommer webbläsaren automatiskt att anropa på er komponent när den läggs till i domen. Alltså när ni gör append child, bomp, då anropas den här funktionen. Så här kan ni lägga in kod som ni vill ska köras när den här liksom elementet nu presenteras för användaren. Och då kan det vara rätt smart att här lägga in lite så här konfigurationer och grejer. Nästan se det lite som konstruktorn i många fall. För det kan ju vara som så att det skapas en massa element av Bartboard men som aldrig används. Och då är det dumt att sätta upp, vi kommer att prata om något som heter händelsehantera och så här, det är dumt att sätta upp en massa grejer på ett objekt som aldrig kommer att användas. Så i Connected Callback kan det vara ganska lämpligt att lägga in den här typen av information. Vad jag gör här är att jag bara tittar om this, det är ju vår Bartboard, om this.hasAttribute test, jag kollar alltså finns det ett textattribut i det här fallet. Perfekt, om det finns så tilldelar jag text här till den texten, annars tilldelar den till en blank sträng bara. Och det är helt, har man inte skrivit någon, angivit någon text när man skapar det här elementet så vill jag inte att det ska skriva ut någonting, annars kommer det skriva ut undefined eller null eller någonting.
Sen vad jag gör här, det där är bara ett sånt här ray-trick. Jag tar och skapar. Jag skapar en ny sträng och den där strängen är bara den här texten 10 gånger efter varandra. Så det är bara ett sätt att duplicera texten 10 gånger. Och sen talar jag om this text content. Alltså Bartboards text content ska bli lika med den här texten då som är 10 gånger. Och så får vi det här resultatet vi såg att texten är utskriven 10 gånger. Mycket mer än så är det faktiskt inte. Då får vi alltså det där resultatet, texten utskriven 10 gånger. Problemet är ju här nu, vad händer om ni är dynamisk med JavaScript? För det kan ni ju nu gå in och i efterhand ändra den här texten. Ja, då vill man kanske att också all utskrift ska ändra sig. Då får vi lägga på lite mer handpåläggning. Vad jag gör är att jag flyttar koden från Connected Callback och så skapar jag med en semi-privat update rendering här nere. Den där. Den här gör precis samma sak som innan, så jag bara lagt in en renderingsfunktion som jag kan anropa lite enkelt. Jag har brutit ut det på det sättet. Sen lägger jag till den här, static get observed attributes. Det är också en överlagrad funktion eller metod eller en getter som heter observed attributes. Det här är mitt sätt att tala om för webbläsaren, vad vill jag att du ska lyssna på och tala om för mig när någonting har ändrats. Jo, jag talar om för webbläsaren att text ska du lyssna på. Så att om någon ändrar på texten på mitt element, säg till mig då. I praktiken. Så det var också bara skriva på det här sättet, static get observed attribute. Returnera en array med alla attribut som vi vill bevaka. Jag kan alltså ha flera. Så fort någon ändrar i texten på den här, då kommer den här attribute changed callback att kallas. Den behöver också heta så, alltså, så det är också bara copy-pasta det där namnet. Då kommer den att kallas med tre stycken parametrar. Namnet, alltså i det här fallet text, så att ni kan få reda på vilket attribut är det som har ändrats. Vi får reda på vad var det här attributet innan det ändrades och vad är det efter det ändrades. Och så kanske ni vill göra något val beroende på det då. I mitt fall skiter jag i det överhuvudtaget. Jag bara kör this update rendering. Så jag talar om, ja nu har något ändrats, rita om dig. Och då kommer den ju att läsa om det här textattributet och då får jag den nya texten och så uppdaterar den renderingen. Det går givetvis att vara mycket smartare här och inte trigga en uppdatering om det inte är som så att det har ändrats på något vettigt sätt. Ja, det finns ju massvis med smarta sätt man kan göra det på, men det här är en väldigt enkel väg bara. Så då har vi tagit hand om det också. Det är faktiskt inte mer än så här. Sen kommer det en liten komplexitet när vi lägger till händelser här på torsdag, men det är inte jättemycket mer. Det här är faktiskt i mångt och mycket, mycket av kursen. Att bara skapa den här typen av komponenter och kapsla in i funktionalitet i det. Det kommer ni att få träna på i de här uppgifterna. Det finns en sak som är kvar dock. Alltså vi har ju det där som vi ser här nere. Det är det vi har i HTML-koden. Men vi ville ju att det skulle se ut så här, va? Men visst, det är klart, vi kan ju ta och med CSS stila upp vårt Bartboard. Men suck. Tala om att vi ska ha den här boarden, att det ska ha den här bakgrundsfärgen, den här fonten och så vidare. Det går ju absolut att göra. Ni kan ju också tala om ni börjar lägga in p-taggar och annat inuti den där, vad den ska göras. Det kan du göra med vanlig CSS, det är inget konstigt. Men det finns en smart funktion inbyggd i webbläsarna som heter Shadow DOM. Och Shadow DOM, den har funnits där ganska länge, men API:et för att jobba mot den är relativt nytt. Det här API:et finns inte i Edge ännu, det är på gång, men det finns inte. Men det finns i de andra webbläsarna nu, hyfsat. Safari har några buggar, men i övrigt så är det hyfsat stabilt numera. Om ni tänker er en videospelare på YouTube eller vad som helst, så är det den här videotaggen. Ja, men ni ser videotaggen, fast egentligen så är det ju så mycket mer. Alltså det finns ju play-knappar och det är grejer som åker upp och ner och det finns volymreglage. Och det är ju väldigt komplexa grejer inuti videoelementet. Och det kan ni se om ni öppnar webbläsaren och... Ja, men kom igen. Shit, vad seglar nu. Så. Om ni öppnar webbläsaren så finns det på videoelementet. Kan ni titta på videoelementet? Och då finns det något som heter en shadow root.
Och det är den här shadowdomen. Alltså bakom videospelaren gömmer det sig en massa andra grejer. Massa andra HTML-element. Och då kan ni börja titta på vad är det egentligen som bygger upp den här videospelaren. Med div-element och labels och olika. Vad är play-knappen egentligen? Ja, det kanske är en span-tagg som har en bakgrundsbild och sådär. Så här kan ni alltså titta exakt på hur kontroller i HTML är uppbyggda. Även så här drop-down-menyer och sådär kan ni titta på. Nu minns jag inte, förr i tiden, om vi går tillbaka 2 år eller 1 år, så var man tvungen att aktivera en flagga i utvecklingsverktyget för att kunna se shadowdomen, annars är den helt dold. Så med det tillägget att ni kanske måste söka på hur ni aktiverar det i er konsol om ni vill göra det. Men det som är nice med den här shadowdomen är att lägger ni in grejer där i så stannar de där i. Det är sin eget liksom dokument på något sätt. Det där är ju rätt kraftigt när det kommer till att börja jobba med stilmallar. För ni vet själva hur irriterande det är när ni ska stila någonting. Ni måste hela tiden tala om vad elementet heter för att stila upp det. Och bara det. Och inte råka stila upp någonting som är utanför det här elementet. I det här fallet så kan vi göra, och då skapar jag en template här. Observera nu att jag använder den här template. Jag skapade som en template string. Jag skapar mig en template. Och i templaten så lägger jag in style-taggarna här nu då. Nu börjar jag blanda lite igen. Jag återkommer till det. Style. Och sen så börjar jag skriva min stilmallsinformation här. Om jag använder det här pseudo-elementet colon host. Då kommer jag åt host-taggen i shadow-routen. Hade det varit på videoelementet så hade det varit videoelementet. I vårt fall är det bartboard. Så att vill jag stila själva bartboard-elementet så kan jag göra det med att skriva colon host och så ändrar jag bakgrundsfärgen, ändrar lite fonten och sådär för det. Jag sätter en border och sådär. Sen väljer jag att inuti bartboarden vill jag ha min text placerad i en p-tagg eller ett p-element. Lite, då kan jag börja bygga upp det här. På sikt kanske jag vill ha liksom att det ligger kriter så här nere så att man kan ta en krita och lite så här. Då kanske jag får lägga till lite mer HTML-kod här för att fixa till det. Och så sätter jag ett id board text. Nu spelar det ingen roll om det där idet finns 100 gånger på sidan utanför. För det här idet är också bara unikt inuti min lilla komponent. Så har ni 3 bartboards bredvid varandra så kommer det där idet ändå bara vara unikt inuti er komponent. Ni kommer inte åt det där utifrån ändå. Så det är också en fördel. Sen skapar jag återigen min class bartboard. Jag anropar super, men sen gör jag en annan grej i konstruktorn här. Jag talar om att den här komponenten nu då, eller den här custom elementet, ska ha en sån här shadow DOM. This attach shadow mode open, den ska bara alltid vara open, säger alla hela tiden. Ni vill inte använda en sån här closed DOM, så skit i det. Bara skriv så. Och sen appendar jag in i den här shadow routen, så bara appendar jag min, jag klonar min template, precis som innan, och lägger till den in i shadowen. Och sen är det samma sak i princip. Men istället för att jobba mot this document så kör jag this shadowroot.querySelector och så kommer jag åt allting inuti min egen komponent istället. Fördelen här är att ni kan skriva p. Nu vet jag inte om jag kan ändra det. Nej, det kunde jag inte. Här skulle ni kunna skriva p och sen sätta bakgrundsfärgen till röd på alla p-element. Då skulle de bara ändras inuti er bartboard. Den ändras inte utanför på något sätt. Utan det är allt som ni skriver här göms inuti er komponent. När man pratar om 4 olika delar då. ECMAScript-moduler. Då har vi ju redan börjat titta på, va? Med import och så vidare. Man pratar om templates. Man pratar om custom elements. Och man pratar om shadow DOM. De 4 delarna kombinerat är någonting man kallar web components eller webbkomponenter. Så vad det här är det man kallar en webbkomponent nu då. Och webbkomponenter är relativt nytt. Har inte riktigt hittat sin användning. Ni känner kanske till att det finns en massa JavaScript-ramverk, till exempel React eller Vue eller så här. Google driver väl lite mer den här approachen kanske att börja kika på React i Facebook i grunden i alla fall. Vue minns jag inte var den kommer ifrån. Angular är ju Googles, ett av Googles i alla fall, stora ramverk. Men Google driver också den här tesen att det här med webbkomponenter kan bli riktigt stort också. Eftersom det är standardiserat.
Jag tror också på det. Ni kan hitta, här finns en best practice guide. Den är också länkad på kursens hemsida. Den där best practice guiden har jag lutat mig ganska mycket på. För det finns någonting som heter HTML imports som var tänkt att vi ser ju en uppenbar brist här. Det är ju det här, va. Jag sa att blanda nu inte HTML, CSS och JavaScript. Och vad jag gör här, jag blandar HTML, CSS och JavaScript i exakt en fil. Eftersom jag lägger in min style-kod sådär i JavaScriptet som ligger i eller i HTML-koden som ligger i JavaScriptet, och jag har min HTML-kod här som också ligger i JavaScript, så allt är ihopblandat. Lösningen på det här var något som heter HTML imports. Tyvärr så hade man problem med performance. Performance. Kring det där, vilket gjorde att man valde att lägga ner utvecklingen av HTML imports. Så just nu har vi inget bra sätt att länka ihop HTML, CSS och JavaScript i webbläsaren. Utan det får bli lite av den här typen av fullösningar tills dess att vad jag tror HTML eller ECMAScript-modulerna kommer att börja stödja HTML och börja stödja CSS-inladdning. Alternativt, det finns ju givetvis massvis med ramverk och bibliotek som löser den här typen av problem. Men jag och Mats har pratat mycket om det också. Vi vill liksom inte börja lyfta in en massa bibliotek som löser sånt här åt er, utan vi vill att ni skriver så ren JavaScript-kod som möjligt. Sen har ni inga problem att lära er ett bibliotek, vad det nu är för bibliotek, beroende på vad ni sitter i för miljö sen. Det är också någonting som Webpack kan hjälpa till med om man vill. Det är till och med konfigurerat så att det går att få det att funka via Webpack. Men vi försöker köra det här med ECMAScript-moduler istället. Det jag kanske kommer att visa framöver, kanske i en vlogg, det är att ja, vi kan faktiskt ta det här och lägga det här i en separat JavaScript-fil som vi importerar. Vi kan lägga HTML i en separat JavaScript-fil som vi importerar. Då får vi lite bättre spridning på det här. För det här är en väldigt, väldigt liten komponent nu. Men det är ju inte ovanligt att ni har 100-150 rader stilmallsinformation, 30 rader HTML. Då inleder ni er liksom JavaScript-fil med 150 rader HTML och CSS innan er JavaScript-kod kommer, och då blir det en rätt stor fil, lite jobbig att hantera. Då kan det vara schysst att börja dela upp det där, och det går att göra någorlunda snyggt i alla fall redan. Eller så använder ni en template-motor och då löser den typen av problem, men det rekommenderar vi inte ännu i alla fall i kursen. Det är mycket att gå igenom på den här domföreläsningen. Det är en av, som jag sa i vloggen här i fredags, att det är en av de viktigare föreläsningarna också. För det är det här ni kommer att jobba så ofantligt mycket med både nu och framöver. Torsdagsföreläsningen är också viktig. Då går vi igenom händelse och händelsestyrd programmering. Då kan ni börja reagera på saker som händer i webbläsaren. Efter de två föreläsningarna kan ni börja skriva spel eller göra egentligen vad ni vill. Bra. Har ni några frågor? Nej. Då slutar vi tid idag, till och med några minuter före. Och så på återseende på torsdag. Tack för idag.